Det är ett väldigt brett program. Du får lära dig väldigt mycket inom både mat, hygien, livsmedel, allt runt om, kost och hälsa. Även barer, tekniker, drinkar, så allting som egentligen rör livsmedel och det du äter och hur din vardag ska fungera. Eller får du lära dig här? Ja, jag lever egentligen min dröm, för jag älskar att jobba med både mat och dryck och allting. Så att det här är egentligen det bästa som kan kunna hända mig. Och få jobba med det i framtiden är jätteroligt. Alla lärare har många års erfarenhet i branschen, så de vet exakt hur det fungerar och de vet även bra att lära ut, så allting funkar jättebra. Jag tror att vi behöver ha lite salt, mer salt och peppar, för jag har ju inte haft i så mycket. Det jag trivs med som lärare, det är omväxlingen i jobbet. Jag jobbar med både praktiskt arbete och jag jobbar med eleverna teoretiskt. Vi på Restaurang och Livsmedel har 15 veckor arbetsplatsförlagd utbildning, det vill säga praktik. Och vi har möjlighet att skicka iväg eleverna till utomlands. Vi har haft elever i Frankrike och England och Malta senast. Jag visste ända sedan sexan att jag ville hålla på med det här och det har inte förändrats. Drömmen skulle vara att åka utomlands och lära mig mer typ inom konditoridelen, till exempel till Schweiz, kanske Belgien eller England. Det bästa med innan är väl att man blir alltid trevligt bemött både av lärare och elever. Och det finns alltid någon man kan prata med. Och det är ingen som är otrevlig här. Väldigt snälla äldre elever och väldigt snälla lärare.